är det bråda tider i skogen. Det är miljontals plantor som ska ner i backen nu under vår- och sommarveckor här. Och jag tänkte att vi på Skogsforum här skulle titta lite grann på både plantorna och på verktygen. Men vi börjar i Vetlanda hos Anders Englund. Här inne var det kallt. Vi har hamnat i ett planteringslager hos en av Sundins skogsplanters ombud utanför Vetlanda här. Och här är temperaturen 3,2 grader. Och här finns en massa barrotsplantor lagrade i väntan på plantering. De kommer in och mellanlagras här och fraktas ut sen. Vi ska se lite vad det finns olika. Utan Vetlanda, Anders Englund som är ombud för Sundins skogsplantor i plantlagret här, och du har plockat fram lite plantor. Får du berätta vad det är för någonting, Anders? Här är våra täckrot. Det är en 2-årig granplanta med en härkomst som passar oss här, en nordosteuropeisk plantar. Och den här är behandlad med någonting annars. Det vita som är här då på är ju ett snytbaggeskydd, och vi kör här då med vax som idag funkar bra. Ni ser jordklumpen, öppet odlingssystem. Det innebär att alla finrötter finns kvar. Och de har inte snurrat runt utan de har gått rakt. Nej, utan de ligger precis färdiga. Det här ska man plantera när det är markberett, som man ska sätta täckrotsplantor, eller? Kan man sätta dem utan markberedning? Helst inte. Alltså, nej, för att den ska stå emot gräs och snytbaggen så bör det ju vara på markberedd yta. Det går åt 63 rör eller 55 kan klara sig. Ja, vi tittar på lite mer plantor. Ja, nu har du hittat en annan planta nu, Anders. Här håller vi då en täckrotsplanta som håller ett mått på 12-25 cm. Det är en 1-årig planta av proveniens Gottardsberg, dubbelbarr. Tallplanta ska väl tilläggas, ja. Med en rejäl jordklump med. Och även där ett öppet odlingssystem där vi ser finrötterna ligger och väntar på att få bli planterade och komma i marken. Den här är då också snytbaggeskyddad med vårat vax. Och tittar man lite längre upp här så ser man knoppningen som är klar att skjuta på när den kommer ut i sätter fart direkt, de kommer ut nu på. Jajamän, och som den 1-årig planta då så startar den ju blixtsnabbt. Och där kan man ju se skillnaden lite mot gran och tallen, i detta fallet 1-årig, startar oerhört snabbt. Hur stor andel är tall idag? Du sa att som lägst runt 2010 så var det nere på några procent bara, eller? Ja, vi var ju nere då från 78 när det var ungefär i detta området på höglandet här, så var det 43% tall. Var vi ner och vände på 3% 2010 för att gå uppe på knappt 15%. Så det är stigande lite grann. Ja, det är härligt. Kul alltså att vi ståndortsanpassar våra planteringar. Ja, det var täckrotsplantorna, och täckrotsplantorna går att få även med kemisk behandling då istället för vaxet. Täckrotsplantorna går att få med vax som i detta fallet. Det går att få med kem. Det går att få med Coniflex. Det är alltså sand och lim. Det är de tre vi tillhandahåller i dagsläget. Ja, vem är vanligast då? Idag är det väl vaxet. Coniflex och vax. Giftet håller ju på att fasas ut. Ja, ska vi titta på barrotsplantorna? Då ska vi gå och kolla lite på dem.
fått fram lite plantor som inte är täckrot här då. Om vi börjar med den gamla hedliga barrotsplantan då. Om vi börjar med denna så är det en nordosteuropeisk när det gäller plantagematerial, alltså proveniensen. Den är vaxad. Den är av en storlek som kallas 25-50 längden då och en grov stamdiameter som håller runt 6 mm. Okej, och hur stor är den? Grov är den då jämfört med täckrotsplantan? I detta fall är det nästan det dubbla. Ja. Den är ju 3,5-4 mm och de här kan vara 7, de kan vara upp till 8 mm. Men vi ser här även ett fint rotsystem genom att de är rotbeskurna i fält. Mycket bra med finrötter. Här kan vi se då att det är ju inte de här rötterna som suger vatten utan det är ju finrötterna. Även där en grov planta som håller runt 7 mm. Den är vaxbehandlad 12-13 cm från rothalsdiametern. Och det gör att snytbaggen kommer inte åt att käka på. Nej, precis. Så det gäller att få ner den här vita delen i backen så att det inte blir glapp emellan där då. Nej, just det. Och genom att snytbaggen finns även under markytan så är det viktigt att man får ner en del av det. En tredjedel ner i backen och 2/3 ovanför. Sen har vi också en modell som vi kallar pluggplantor. Det är alltså en omskolad täckrotsplanta som har stått 1 år som täckrot och därefter 1 år på friland. Alltså 1+1. Även där plantagematerial nordosteuropea. Samma storlek 25-50 cm. Till och med något grövre i stamdiametern. Samma 12-13 cm med vax. De här långa rötterna som hänger ifrån barrotsplantan eller pluggen, ska man skära bort dem innan man sätter dem eller? Och det är just vad du säger, skära bort dem. Absolut inte dra. Nej. För då gör vi någon form av sånt här och då frigör vi, alltså sliter av rötterna. Ja, man kan skära med kniv eller hugga med yxa eller? Ett gängse mått. Ja. Cirka 15-20. Det är bättre att hugga av dem än rötterna ligger uppe på. Så i detta fallet måste man rotbeskära. Den där är inte mycket att göra åt. Den kan man klippa av. Men en sådan någonstans det. Och de här sätter man med? Det sätter man med gamla hedliga Värmlandsbar, Smålandsbar och vad de nu heter. Hacka, blåhacka. Det är all ära. En mycket säker planta på de flesta av våra jordar. Tålig mot snytbaggen, tålig mot det vilda. Hur ska man hantera de här när man får hem? Då får man dem i säck? De hämtar du på våra plantutställningar eller utlämningar och där får man hem dem i säck. Och då är det ju hela tiden vi har hanterat dem vanligt från kyla, undvikit sol. Har du plantor hemma, förvara svalt, max 2-3 dagar hemma. Ute i fältet är det oerhört viktigt att man har de dolda för solen. Vi sätter ju, när vi planterar själva har vi ju säckar och midjesäckar som vi sätter dem i. Eller om du och jag, Torbjörn, sätter dem med spann så har vi dem i en hink. Undviker dem, kanske fukta till dem lite när vi sätter i egen regi. Undvik solen. Alltså det är det som den här och solsken ett par minuter så är de ju. Och de behöver inte ens bli torra, de tål inte solstrålarna helt enkelt. Nej, då är de brända så att säga. Så de kan inte återuppstå. Nej. Så man får inte gå och bära dem i handen, man får inte lägga ut dem i förväg för plantören utan... Absolut förbjudet i alla läget hålla dem i handen. Och framförallt inte hålla dem så här ihop med planteringsparet för då är det rödljuset direkt. Så där solljuset och gnida dem emot handtaget, då är det bättre att vi inte sätter dem. Okej. Ja.